Hej och välkomna, mitt namn är Sven Usling och då ska jag prata om T-Force. En amerikansk B-action-rulle med sci-fi-inslag från 1994. Filmen handlar om en insatt styrka bestående helt av androider eller cybernauts. Helt enkelt robotar som skickas in under gisslansituationer och liknande. As you see, we are deadly serious and not to be taken lightly. Now, I would like my associates released and delivered to me immediately. I'm telling you, this is a top priority situation. They just tossed the hostage out the goddamn window. Terry, this is Chief Richmond. Just hold on. The terminal force is on the way. En dag får de uppdrag att rädda gisslan från terrorister, men en av robotarna tar beslutet att spränga terroristerna tillsammans med gisslan. Detta gillar inte polischefen och borgmästaren och bestämmer att robotarna ska förstöras. Androiderna får nys om detta och gör uppror. Gentlemen, we have a situation here. Innocent people have been killed and cybernauts were involved. Now, measures must be taken. My cybernauts are not perfect. Like humans, they have to make decisions. And like humans, sometimes they make the wrong ones. Look, the governor's pissed. City council's pissed. Washington wants an explanation. People don't like the idea of a piece of man-made hardware making life and death decisions. I don't like it either. Now, I want the Terminal Force project aborted. You can't make that decision. And the cybernauts disassembled immediately. Nu är det upp till den robothatande Jack Scalia att stoppa dem. I implore you, do not extinguish this flame. Jack, what do you think? I don't like robots. I never have. Detta är en typisk B-rulle från 90-talet med allt vad det innebär. På många sätt kan den liknas med allas vår favorit Albert Punes filmer, såsom Cyborg och Nemesis. Och för att inte glömma Dollman. Fast i det här fallet är det någorlunda mer underhållande. Scenerna flyter ihop på ett sätt som gör handlingen begriplig, om än inte fantastisk. You made it. Fitzsimmons, what's going on down there? Fitzsimmons! Talk to me, Bobby. Filmens största problem är längden. Den är 101 minuter lång. Saker händer hela tiden, men tempot är för lågt. När jag trodde att filmen hade nått timmesträcket hade det i själva verket endast gått 40 minuter. Det betyder alltså att det är över en timme kvar av filmen. Vad kan egentligen hända efter det som inte bara är upprepande eller utdraget? Tonight, we rechristen the USS Kentucky as she becomes the USS Pendleton Plaza. And we do it with a 1971 bottle of Cabernet Sauvignon. Oh, I love red wine. Men varför är det inte intressant? Min teori är att teamet försöker hårdare än vad manuset tillåter. Filmen har alla riktiga beståndsdelar. Karaktärsark, fördjupning av skurkens plan och en tydlig vision att urskilja. So you mean to tell me you stood by while your friends killed everyone? I was not ordered to interfere. You are ordered to protect the innocent. Who are the innocent? Everyone that was dead in this room was innocent. We are under threat of termination. It is in our programming to protect ourselves. No, it is in your program to uphold the law and to be obedient. What's wrong? My energy matrix is severed. I'm dying, Jack. Stop kidding around, can you? Can't die. You're a goddamn robot. Cybernaut, Jack. Not robot. Yes, Cybernaut. But Kane, you can't die because you're my partner, Kane. You're my friend. Trots allt det så skiner begränsningarna igenom hela tiden.
Jag kan uppskatta det ärliga försöket att förhöja det skrivna materialet. Men tyvärr går det inte hela vägen då längden och tempot inte lyckas motivera sig. Det blir helt enkelt tråkigt mot slutet. Det är ju en actionfilm och actionscenerna är för det mesta relativt tvetydiga när det gäller vem som faktiskt ligger bakom allt. Filmen lyckades dock lura publiken i slutet med en mindre vändning som överraskade mig en smula. Även det visuella imponerar med tanke på den uppenbart låga budgeten. Speciellt ljussättningen är stämningsfull och snygg. Ett exempel är robotarnas labb som egentligen bara består av hårt, kallt ljus och dimma. Bakgrunden är nästan omöjlig att urskilja, vilket i sig är underhållande. Be seated. Dr. Gans is arriving. Hello, Adam. Cora. Kane. Zeus. Jonathan, where is Athens? Yes, please tell us, where is Athens? Your brother Athens. Varken koreografin eller kompositionen är fantastisk, men det flyter ihop på ett godkänt sätt. Jag förstår var karaktärerna för det mesta befinner sig i förhållande till varandra. Och jag blir aldrig konfys när kulorna regnar. Men det säger mer om genren än om den här filmen. Och det är alltid kul när man ser stuntmannen, som filmen för övrigt knappt försöker dölja i flera scener. Skådespelarna är helt okej, de fyller sina roller och med ett mycket bättre manus hade deras prestationer nog faktiskt kunnat fungera väldigt väl. Regissören har gjort flertalet B-filmer i samma stuk, såsom Cybertracker och Hologram Man. Den här filmen känns ganska identisk på många sätt, fast något snyggare. Har du sett en, har du sett alla. Som helhet är det en relativt kompetent actionrulle med sci-fi-inslag som lider av ett långsamt tempo och alldeles för lång speltid. Betyget blir en 2.